Hej! Tjena! Hej Magnus! Hallå eller? Ja, det har hänt någonting i förrgår. Det gjorde det. Ful, säger jag. Nej, jag tycker inte det. Tycker jag. Jag tycker det slåss, är superfräck. Eller? Efter intro. Tesla presenterade sin nya pickup. Ja, sin nya skrotbil menar du? Sin nya farkost heter det. Farkost, ja, ja. Okej. Ja, nej, och... Vi hade ju ett event här på Rotanoa. Mm. Där glada Tesla-fans dök upp 4:30 på morgonen. Okej. Okay. Bjöd på lite frukost och så började vi prata. Och det var rätt häftigt. När vi satt där och tittade på eventet. Så nu kommer pickupen. Det kom ut rök. Och så kom bilen ut. Och du vet, det här känslan i rummet var rätt intressant. För det blev först några sekunder helt tyst. Och sen började alla bara skratta. Liksom. Och sen liksom, det blev tyst igen. Liksom, den här känslan, vad händer nu? Ingen hade ju förväntat sig vad som skulle komma. Vad händer? Hur skulle den se ut? Eller hur? Mm. Det har varit mycket sådana mockups och renderingar som folk har gjort. Ja, ja. De har varit snyggare. Ja, en del var riktigt fräcka. Mm. Men... Som herr Elon Musk sa, alla pickupar har sett ut likadana i 100 år. Så han ville göra någonting verkligen djärvt. Den ser inte ut som en pickup. Den är en egen. Ja, det är många som säger att den ser ut som en blandning med den här norska elbilen som var en gång i tiden. Och den här GMs, vad heter den? Skitfula som har Breaking Bad. Det tar lite tid att smälta det här, tror jag. Men för mig... är tekniken mest intressant i bilen. Mm. Så att jag hade innan eventen inte ens tänkt på att jag ska köpa en sån bil. Va? Har du beställt den? Jag har bokat den. Ja, det är du och nästan 200 000 andra alltså. Japp. Mm. Och det här är ju... Ja, det är så häftigt. Så att du börjar fundera på hur ska jag köra den? Vart ska jag parkera den? Om jag kör in till stan, kan jag parkera den på Nordstan? Nej, det kan jag inte. Man måste planera, liksom, tänka liksom på annorlunda sätt. Mm. Och det är mest inte för att det är en elbil, utan det är för att det är en väldigt stor bil. Ja. Men du får tillgång till hela Tesla Supercharger-nätverket. Ja. Så det är ju perfekt. Det som var imponerande med bilen är en 80 mils räckvidd. Ja. Ungefär. Ja. Och sen hade de ju en liten one more thing också. Som as gjorde usual. Det ännu mer intressant. Mm. Och det var ju den här lilla ATV:n då. Batteridriven. Ja, den var ju så fräck. Den sa de inte mycket om. Nej, men vad jag förstått så kan man bara köpa den ihop med bilen. Ja, okej. Okay. Det är tillval till bilen. Tillval, ja. Mm. Så att, för det var också en litet jävligt häftig... Och man kunde ladda den ifrån bilen. Ja, det finns en 220-utgång där. Men om vi bortser ifrån hur bilen ser ut så skulle jag nog vilja säga att det är en game changer. Det är en väldigt stor game changer. För jag tänker alla yrkesmän och kvinnor som är ute och så ska du hålla på och dra fram elkablar till dina maskiner för du ska ut och göra ett jobb hos någon. Du kanske är vid en sommarstuga, det kanske inte ens finns el eller att strömmen går hela tiden för att det är så dålig... Elverk på fyra hjul också. Ja, liksom. Precis. Så att du har ett 220-uttag i bilen där du kan köra dina maskiner. Den har ju okrossbar glas, sägs det. Ja, det gick ju sådär. Det gick sådär. Och då kan man ju spekulera lite grann, varför gick det sådär? Var det planerat? Var det inte planerat? En sak kan vi i alla fall säga, oavsett om det var planerat eller inte. Mm. Vilken uppmärksamhet de har fått i media. Oh ja. Till och med tidningar som aldrig skriver om Tesla har skrivit om Tesla. Annars hade det bara blivit, Tesla har visat en ful bil. Ja. Tesla har helt kommit med en ny pickup-standard, det kan man lugnt säga. Och ingenjörerna och aktieägarna på Ford och alla andra pickup-tillverkare sitter nu här och funderar, vad ska de komma med nu? Ja, och där har man ju betydligt större problem än ett problem. Men de har utmaningar som Tesla inte har eftersom man har en affärsmodell som gör att man tjänar pengar på service. Ja. Och återförsäljarna tjänar pengar på service. Och när man då tar bort nästan all service på bilen. Så finns det inte någonstans att tjäna pengar för de här som säljer bilarna. Och där blir det lite problematiskt. De behöver ställa om mer än att bara utveckla en bil. Mm. De behöver mer än att bara utveckla ett laddnätverk som fungerar. Mm. Och det ska bli intressant att följa utvecklingen. Ja, Cybertruck. Mm. Ja, jag är såld. Du är såld? Ja. Jag måste erkänna då att jag har faktiskt också reserverat en. Va?
Men jag resonerar faktiskt lite grann på ett annat sätt. För jag tror inte att jag kommer att slå till på en så småningom. Mm. Utan jag resonerar snarare som så här att jag gillar vad Tesla gör. Och det kostar 1000 kronor att lägga handpenningen på bilen. Mm. De 1000 kronorna får du tillbaks om du avbryter köpet. Mm. Under förutsättning att Tesla då inte har gått i konkurs eller någonting sådant. Annars får du tillbaka dem. Och då blir det ju ett lån. Och tittar vi då, senast jag såg för 2 dagar sedan eller något sådant, så hade Elon twittrat att det var 147 000 förbokningar. Mm. Ska jag gissa på att det är i alla fall en 200 000 nu. Det är alltså 200 miljoner kronor i lån om alla skulle avboka utan ränta. Mm, i 2-3 år. Precis. Och det gillar vi med Tesla, för de pushar alla framåt. Nu, efter, vad är det, sen Tesla började 2012, var det Tesla började. De släppte Model S, ja. 7 år sedan, efter 7 år nu börjar alla tillverkare ha en elbil nu i sitt sortiment. Mm. Det ska bli intressant att se vilka överlever den här omställningen. Mm. För att när vi kommer till en viss punkt, då kommer det börja gå fort. Tipping point, som man kallar det. Och vi närmar oss den snabbare och snabbare, känns som. Ja, och jag tror den här designen är gjort lite för den unga generationen. Mm. De som spelar Minecraft till exempel. Det är de som växer nu. Och om några år så börjar ta körkort, de kommer gilla det här liksom. Alltså, jag gillar ju idén med att man tar bort ramen på bilen och bygger in det i karossen istället. Mm. Så man fördelar vikten där. Alltså, fattar du vad jag är trött på dörruppslag i min bil? Jag har fått ännu fler dörruppslag Stackare. Nu. Och stenskott och... Ja, visst. Jag har fått byta rutan 2 gånger på bilen. Cybertruck, den kommer ju i 3 versioner. Mm. I enmotorig. Och där såg jag att det var 17% som hade bokat. Sen är det dualmotor. Fyrhjulsdrift. Och där var det 26 eller 27%. Ja, det var nästan upp mot en... 40... 46 var det. 46, ja. Så var det. Nej, 46% var på dualmotorer. Och triple var ju runt 26-27 då. Mm. Så det finns i 3 olika motorversioner då. Och sen inuti kan man säga att den är också väldigt rymlig. Mm. Det är 3 platser där bak som är väldigt, även för långa människor. Och 3 platser fram. Ja, det är ju som en familjebil fast med jättestort flak. Ja, kan man säga. Och det, min dotter, var, det roligaste hon tyckte var ju att man kunde ha en grill på den också. Så du kan koppla en elgrill där bakom och grilla ute i picknicken. När du är ute på safari. Det skulle dessutom vara den bilen som kan ta backar bäst och störst vinklar och så vidare utav alla pickup trucks. Och vi kanske ska tipsa våra miljöminister eller så också om att man kan faktiskt köra väldigt tunga stenar i den här bilen. Just det. Och det blir inga stora mål efter den. Det här är en changer i bilvärlden. Mm. Det är spännande. Sen om det blir verkligt eller inte, vi får se. Men Tesla har ju levererat hittills vad de har lovat. Verklighet tror jag nog att det blir. Det ska bli intressant att se hur det tas emot utav allmänheten eller de som ska presentera köpare av den här bilen. Den här har ju faktiskt väldigt mycket bra egenskaper för yrkesverksamma inom byggbransch och så vidare. Visst, du kanske inte har det här stora skåpet som du har med alla dina verktyg, men du har ju fortfarande ett slutbart... lastutrymme. Men du har ju franken, det kan du göra massa roligt. Det också, det också. Som sagt, som Elon Musk sa, byggt för Mars men fungerar på jorden. Det är ju perfekt vinterbil i Sverige. Fyrhjulsdrift, tung. Ja. Men prestandan var rätt schysst på den också. Om man tog toppmodellen så... 0-100 under 3 sekunder. Eller... Det är en väldigt bra dragbil för de som åker ut med husvagn och så. Alltså det här är ju intressant eftersom det är så mycket så här. Men man kan inte dra med en elbil husvagn. Och det kommer ett avsnitt där vi faktiskt har pratat med 2 stycken som bor i glesbygden och drar jättemycket både husvagn och skotersläpp. Mm. Så det får ni inte missa, det avsnittet. Det är väldigt intressant att höra deras erfarenheter. Mm. Men det här är just att den bil som drar mest idag elbil är ju Tesla Model X som kan dra 2250 kilo. Här kan du dra 7000 kilo med den här. Helt sjukt. Man får bygga ett större garage nu bara. Ja, jag har ju garagelänga så jag vet inte hur det ska gå till, men det löser sig. Som är ni en garagetillverkare så har ni en bra business framöver. Ja, men du vet, man får flytta till ett nytt hus då. Nej, som sagt, för min del, jag använder det mer för att stötta Tesla. Mm. För jag tycker det de gör är bra. Jag ser det som att de kan få låna 1000 kronor av mig. Sen kanske det är som så att
Ja, jag kanske har nytta av den om 3 år när den kommer. Och då har jag ju en reservation. Jag ser det liksom en väldigt fräck bil att leverera till våra kunder. Kommer definitivt. Det som en bil att leverera ut till våra servrar och datorer. Mm. Det är exceptionellt. Så att jag ser ju helt annan marknadsföringsvärde. Ja, definitivt. Jag åker mycket till kunder och så. Jag gör mycket kundresor. Mm. Men de ser oftast inte mig. Eftersom jag inte lastar ur grejer och sådär. Utan jag parkerar och sånt så kommer jag liksom bara gåendes. Mm. Så snart får ni leverans. En Datanova-logga på Cybertrucken alltså. Jajamän. Coolt va? Ja. Men ja, vad säger vi? Ja, vi får se här om några år hur det här utvecklar sig. Sig. Mm. Finns det fler sådana här häftigt designade bilar då eller inte? Nej, vi kan ju titta. Det finns ju faktiskt lite konkurrenter. Rivian. Rivian, jag tycker de är väldigt snygga och väldigt detaljerna är väldigt häftiga. Mm. De är fortfarande väldigt pickup truck liknande ja. Och fortfarande samma konstruktion med ram och sen en kaross. Mm. Sen har du Bollinger. Just det. Den är lite jeepaktig. Den är inte vacker heller. Nej, den är som en jeep. Mm. Sen har jag fått rykten om att även Karma kommer släppa en snart. Jaha. Så det är mycket på gång. Sen får vi se vad de stora blåa loggan Ford kommer med nu. Ja, vad säger du? Är vi klara? Ja, bägge två är ju snart Cybertruck-ägare, men annars är det okej. Jag är Hamid. Magnus. Ja, det är häftigt. Ingen av de här bilderna som har snurrat på nätet tidigare.